Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Super Mario Maker 2 här på kanalen Mr. Ursäkta, jag som är Danne. Och idag ska vi kika igen på Ender Challenge på Expert Mode. Jag tycker att det är kul och banorna här är ganska svåra men ibland ganska bra. Och ibland jättesvåra. Så vi fortsätter bara köra här. Det spelar ingen roll vart man hoppar in i de här banorna, för det är alltid som liknande. Det är bara random och det tycker jag är jättekul. Reach the goal of defeating one Bowser. Oh nej. Åh. Oh. Okej. Okay. Vänster mitten går jag. Åh, hej hej. Okej. Okay. Okej, okay. måste jag ta den här eller? Ah. Oh. Oh no. Undrar om jag måste ta den där. Jag går igenom dörren tänker jag. Men om jag tar bort gubbarna först kanske. Om vi är snabba. Oh, nej. Det var inte det jag hade velat. Det är så dåligt. Okej, okay, vi går upp lite mer kanske. Så, bank, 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 bank. Och så går vi igenom här. Vi sticker därifrån. Oh, okej, okay. Vi kom in dit. Där var det ingenting. Oh, tjena. Kinda annoying to slåss mot de här under vattnet, men sure. Och nu kan komma in igen den andra nu, eller om den är som låst nu, boom boom liksom. Vart ska jag bara för det här genom hålet, eller vad är det jag ska göra riktigt? Hur... Va? Hur... Jag kommer ju inte ut. Hur tänkte du nu? Jag kommer ju inte ut härifrån. What? Det går inte att ducka och simma. Så jag kommer inte, jag måste göra illa den där alltså. Okej. Okay. Weird. Det var lite weird. Okej, okay. Vad är den tredje dörren då? Åh, nej. Okej. Okay. Holy Macarenas. Åh, tjena. Ta den här. Okej. Okay. Okej, det går att besegra henne här också. Vad bra. Vi gör så här, tänker jag. Vi besegrar alla gubbarna här. Kan man, vad händer om man river på dem? Jag vet inte. Gör så här, nu bort med dig. Och ni får följa med mig, tänker jag. Över kanten här. Vad händer då? Ramlar den då? Så, bra. Fortsätt, spring. Spring, grabbar. Nej, fortsätt. Fortsätt, spring ut. Nähä. Men kan du bara ramla av? Varför har andra puttat det bakom för? Jag förstår. Oh my god, kan du bara... Så, bra. Och sen så flyttar vi igenom här. Och sen ska vi... Det där. Ramla av då! Det där. Jag vet inte vad man får nycka av där ens. Jag vet inte om den dör. Jag har ingen aning. Det lät som den dog i alla fall. Det blir bra. Okej, jag fick en nyckel. Är det den? Jag kanske bara behövde en nyckel. Åh nej. Åh nej. Kom igen. Hej, grabbar. Åh nej. Kom igen. Så irriterande. På riktigt. Varför? Gud. Åh nej. Okej, okay, Mjauser, kom upp igen. Kom upp, Mjauser. Så, snyggt. What? Mjauser! Dö, Mjauser. Okej. Okay. Varför, Mjauser? Varför? Mjauser. Ja. Bra. Det här är slutet då, antar jag. Ja, det var det, okej. Okay. Holy Macarenas. Den var inte så svår. Lite dryg bara, så förlorade jag 3 liv där. Jag gillar den inte, men first clear, så hej. Hej. Det var bara att man behövde bara hitta den där ena. Man behövde bara gå till boom boom. Nej, inte något boom boom. Pow, pum. Jag vet inte vad de heter. On Twomp Switches. Åh nej, kommer det vara som att Twompsen ska göra allt jobb åt mig. De är ju jättesvåra.
Det är lugnt. Vi kör bara. Tjena. Tjena. Ah! Yes. Okej. I get it. Oh. Ah. Oh. Ah. All right. I get it. Hmm. Inte bara kasta dem här så. Så. Bom bom. Bom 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 bom. Yeah. Och så bom. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Och så faller vi igen. Och så gör vi det igen. Och så gör vi så. Haha! Got him! Ja, det är bra musik. Jag gillar det här. Okej. Den ska träffas av elden, är det som är tanken. Och hopp. Nej, jag missade. Och så är vi så. Och så... Nej! Reset. Reset. Det var snällt att de gav en reset faktiskt. Det känns inte som att det gör dem. Inte spelat ofta på såna här banor. What? Jag kan nog tajma den så att den träffar av elden. När den går, typ så. Ah, jag vill ha det gående precis igång där, typ. När det är längst ut, då lär det ju gå. Åh, oh, nej. Spring! Spring, kompis! Ah. Det gick ingen bra för kompis. Men det är lugnt. All right. Och så sen ner där. Och så... Nu! Nej, jag trodde att jag ska träffas, faktiskt. Jag vet inte om det är så precis egentligen, men... Vad vet jag? 1, 2, 3, 4, 5. Nu. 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 Hej! Awesome. Det gick. Det gick. Hurra för oss. Nej! Okej, okay, och så... Nej! Yes. Jag hoppas det är flera utmaningar i rad, men den här var rolig. Okej, okay, kan du bara skjuta sidan? Så. Vad händer om jag gör så? Bardoink. Okej, okay. Och bomber får ner då, snyggt. Och så, så. Oopsie daisy. Hej! Nästan rätt. Sprängs, yes. Snyggt. Då så, hej, det går. Vad roliga små pussel, massa små pussel. Vilken grej. Du... Ja, jag förstår, vi ska flytta dem. Så gör vi så. Och så får vi dig föra ner. Oh my god. Så. Wait. What? För jag vill att den där ska få sidan här uppe. Så jag måste få upp honom. Ja, den andra ska falla. Så jag står kvar. Och så ska han åt sidan, ja. Och sen ska han falla ner. Så gör vi så här. Så gör vi så här. Och så faller du ner. Och sen... Nej, jag måste kika på den direkt. Ah, så. Enkelt. Nej, det måste ju... Han får ju aldrig stanna. För då får han inte upp, tror jag. Gör vi så. Du får åt sidan så. Och så gör vi så. Och så faller du ner. Nej. Nej, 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 nej. Jag måste tajma in det där bättre. Okej, okay. Och så gör vi så här. Så bonk. Och så bonk. Ja, ah, det gick inte bra. Okej, okay, gör om. Och så gör vi så. Och sen så gör vi så. Och så gör vi så. Och så gör vi... Nej! Oh, vad svårt. Det här var jättesvårt timing verkligen. Men jag ska klara av det. Jag vägde ju. Oh my god! When the timing is right. Säger jag bara. Whew. Got him! Där ja, där ja, där ja. Vilken grej. Det var ju smart. Det där var ju svårt. Du får neråt. Du ska uppåt här också, okej. Åh, nej. Åh, ännu svårare. Ännu snabbare timing på den här. Okej. Ner med dig. Upp med dig. What? Jag vet inte, hur går det här? Den ska ju typ snabbt in i bomben.
Oj, oj, oj. Den här var svår. Om jag då duttar den där igenom, vad händer? Då kan jag komma dit upp och ska jag fixa. Nej, jag måste göra det. Den måste upp. Oj, oj, oj. Den här var svår. Oj, den resettes inte. Jag trodde den resettes på riktigt. Okej, okay. Så jag behövde aldrig göra det på något läge. Okej, okay. Whoops. Ah, ja, men det... Fail, den är framme, tydligen. Oj då, det blev... Klipp bort hela episoden. Gör det bara. Så gud, vad dåligt. Åh, nej, nu har jag ingen tid. Åh, nej. Vänta, jag kan ju bara hoppa på den här själv. Nej! Oh my god. Åh, så fail. Jag hade ingen aning. Jag trodde faktiskt att timingen måste vara det, men det var alltså inte. Oh my god, what? Vi gjorde det! Perfekt! Gör om, gör rätt. Pinsamheten försvann, Danne. Ja, vad bra. Gör om, gör rätt. Ge mig ett skal, tack. Skalet är mitt, tack. What? Mm-hmm. What? What? Oh, jag fattar. Ska jag hoppa? Oh. I get it. Jag tror man ska hoppa putta över den först. Men så var det alltså inte. Man ska putta den, bara skjuta skalet på den. Ah, the timing is right. Bing bong, bing bong, bing bong. Ja! Awesome. Nej, det var fräck. Men, oj vad pinsamt. Jag trodde faktiskt på riktigt att när det resetades uppåt så fastnade den där. För den stod ju bara stilla där. Men då började jag gå fram till den, aktivera den igen. Så får du typ vara någon annan läget. Jag förlorade hur mycket tid som helst. Det blev 8 minuter bara på den episoden. Eller på den biten, bara för att jag var så himla borta. Men jag klarade den, så hej. Det gick bra. Jag fick ett liv till ändå, så det var ju... Det var någonting. Hurra för mig. Yankee Jungle! Ja, vilket fantastiskt namn. Det var ett bra namn på banan. Yankee Jungle, man, man. Yankee! Ah! Oh no! Mm. Oui! My name is Luigi, yay! Oh, yay! Kom ihåg med min där fest, yay! Oh nej. Oh! Jag gillar att det är ljud som försvinner lite genom mig i vattnet. Snygg detalj. Nintendo Polish kallas det. Mm, boink. Blob. Hej! Oh my god! På riktigt! Holy moly. Är någonting här borta? Jag vet inte varför jag får... Okay. Jag vet inte varför jag trodde någonting här. Jag måste kolla. Och snubba, du kan ju gå den här vägen också. Det spelar ingen roll. Båda vägarna var en väg. Så han bara... Okej. Sup. Kan jag klättra här? Det kan jag. Det gav mig ingenting. Bra. Kan ni... nej. Okej. All right. It's a key! Hemligheter? Inga hemligheter. Inga hemligheter. Uppåt. Ja! Japp! Japp! Yes! Vi har en nyckel till något. Vi vet inte vad. Men det blir bra. Vi behöver en nyckel till något. Wee! Jesus. Nej. Blomman kommer döda mig. Kolla när blomman döda mig. Nej! Nej! Jesus. Nej. Nej. Haha. Haha. Hemlighetsstället. Nej. Det är någon som ska döda mig. Döda mig inte. Jag var rädd att de ska inte döda mig hela tiden. Jag är så van vid trollbanor. Det är galet. Okej, bra. Någonting. Ingen secrets. Yes. Nu ska jag visa den som bestämmer. Bop. Bloopers! Bloopers! Jag såg inte den. Okej, ta lugnt. Nej. Nej. Gagagagadam gam. Nej.
Nej. Got him. Bra. Vatten. Vatten sänker ner honom lite grann. Yeah! Snyggt. Uff. Vad nervös jag var. Det var en spännande bana. Inte så jättesvår hittills, men väldigt spännande måste jag säga. Kommer det vara något som dödar mig i slutet? Åh, fick till med ett plus! Alltså, det är ju som en tårögd. Det trodde jag inte. Jag trodde jag skulle inte komma spela mycket längre i den här expert-runnen, men det fortsätter. Hurra, hurra, hurra! World record till och med! Alltså, det är som en tårögd. Vilken grej! Oh my god, vilken perfekt start på videon. Jag tror att vi kommer bara förlora. Eller start, vi har ju kört igenom en stor bit redan. Men det har gått bra hittills i alla fall, det känns bra. Oh my god, där kommer speedrun. Åh nej, multiplayer, åh nej. Det löser sig. Åh, 40 sekunder. Det var inte en väg där. Åh nej. Nej, jag missade en andra också. Kom igen. Jag måste göra en så här badunk. Måste jag fara jättehögt upp för det. Okej, jag förstår. Ge mig den grejen. Tackar. Så gör vi så här, och så tar vi speed och så gör vi speed. Nej. Kom igen. Yes, det gick. Vad svår. För där kom jag på det svåra vägen. Man kan, om man använder flygkraften och bara dunkar ner, då blir det som ett powerblock i marken. Så den är ganska bra faktiskt. Jesus, den här. Hej, vi klarar en till. Hurra! Tjo-tjo allihopa. Jag gör en tjo-tjo faktiskt. Vi bara tutar fram och kör. Det är fantastiskt. All right. Bro, do you even skylift? Yes. Vilket bra namn. Bro, do you even skylift? Okej, det är lugnt. Yay, en liten lift. Nej, det kommer bli jobbigt tror jag. Det kommer bli svårt. Do you even... Okej. Hej, vi tog den. Bra. Klarar jag att leva det här nu då? Skylift. Jag trodde att jag var död. Oh my god. Kan jag bara. Och nu vill jag gärna ha den där också. Yeah. Var det där uppe för någonting? Oh my god, yes. Får jag mer? Kan jag få mer? Jag behöver mer. Ingen mer? Okej. Okay. En räcker, för det är bättre än noll. Hej, spännande var inte faktiskt. Spännande, det var ganska schysst design ändå. Inte så här jättesvår, men som sagt, jag uppskattar den inte för svårt alltid. Oh nej. Okej, jag fattar. Vi ska hoppa emellan dem. Hej! Hej då! Di-di-di-di-di-di. Gick bra. Right. Au. Oh nej. Oh nej. Got him. Holy macaronis. Fick jag ingen skylift. Vi fick ju faktiskt skylift. Här är lite skylift. Lite skylift. Hoppa över. Yes. Hoppa över. De här är så wobbliga alltså. Wobbly. Nej. Nej. Allt går pipsvängarna, allt faller. Okej, det är bra. Nej. Kan du inte. Jag vill inte över där igen. Nej. Okej. Okay. Jag går under. Jag fattar. Men nu måste jag tillbaka. Tusan, så jävla inte. Kan vi spawna här nere? Kan jag få tillbaka den, snälla? Okej. Gå under. Yes. Gå under den. Bra. Hopp, upp och över. Yes. Allt går med lite vilja. Vi löser det här. Döda mig inte. Vad som än kommer ovanför mig, döda mig inte, snäll. Yes. Upp. Yes. Tack för prenumerationen.
Yay! Awesome. Jag ska hoppa längst upp, fick jag mot upp, men ett mynt till från ett till liv. Ja. Jag kommer ångra mig nästa bana ifall det bara, nej, du behövde liv till den. Så man bara, ja. Men det var det. Hej, vi klarar av flassor! Massor ska jag säga, och flera, men jag lade upp det flassor av någon anledning. Men vi klarar flassor av banor, det är fantastiskt. Di-di-di, power block, panic, way to go, while holding a power block. Okej. Okay. Mm, all right. Ah! Tackar. Snällt, döda mig inte. Nej, vart dör jag? Vart dör jag, frågar jag. Där dör jag. What? På riktigt? Och så är det sådär svårt där. Ja, men det är lugnt. Vi måste bara hitta rätt läge med att hoppa. Jag tror faktiskt man ska kunna komma ner av någon anledning. Boink! Åh, oh, snyggt. Och hopp. Yeah! Ah. En sol. Jag tar med mig powerblocket. Det är mitt nu. Det är min nya bro. What? Hur ska jag komma åt den där? Jag förstår. Vi ska spränga upp vägen. Jag förstår. Bam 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 bam. Sprängs. Yeah, en till tack. Solen dödar mig inte. Tack. Okej, bra. Solen får chilla. Då kommer det komma upp någonting. Kommer komma upp massa elände därifrån, tror jag, sen. Okej, så ner här. Bra. Okej, bra. Ser bra ut. Åh, nej, döda mig inte. Jag är så rädd att allting ska döda mig. Okej, det här var dumt för upp där, men inte ser någonting. Okej, bra. Och så upp. Nej. Upp. Åh nej, upp igen. Och så upp. Upp så här. Upp så här. Upp. Så jag hatar den här biten. Det är så svårt. Jag måste träna på det så blir jag bättre. Jisses, vi har inte om det där. Det ville verkligen inte låta mig komma upp där. Så, bra. Inte det där, bra. Chilla lite igen. Jag väntar på solen där. Kan du bara, nej, okej. Spring. Oh my god, det var på riktigt bara där. På riktigt. Jag tänkte att det här ska vara en jättelång bana. Det var inte så svårt då. Varför var det där på expert? Det är min fråga. Ah, ja, men jag ska inte klaga. Hurra för mig. Jag kommer ett steg längre, så det är lugnt. Vi kör en till. Vi kör en till, va? Tionde banan. Tror ni jag kommer klara den? Jag har mycket turbanor nu, så vi ser om det blir några fler. Rope swing! All right. Come at me, bro. Nej. Jag hoppar upp nu istället. Det gör jag inte. Kan jag hoppa över? Cheese strat! Yes. Yeah, cheese strat. Nu gör vi en cheese strat! Det gick ju bra. Vad måste aktivera? Vänta, för då måste jag aktivera den. Det är inte aktiverad igen då. Vi kör vanliga vägen då. Varför man kan cheese innebär inte att man ska. Jag försökte landa på plattformen samtidigt som jag försökte gå vidare där. Så jag tror kanske resten av mitt liv här nu, tror jag. Nej! Men där vill jag inte ens träffa av den då. Varför är den där? Weird. Det här var väldigt Det var väldigt precision i de här hoppen. Så jag tror jag kommer förlora alla mina liv här. Tusans elände. Nej. Jag tänkte skriva bort dem så ni får se mitt öde här. Jag har ju gott om tid, så jag kan ju bara ta min tid på de här hoppen. Varför har jag så bråttom för? Jag vet inte, det är för det är kul. Det är kul när man springer i banorna. Så kan man göra så här och så bara. She's red. Yes. Got him. She's all day. Så nära. Jag klarar. Yay. Tack för det. Okej, firande. Hurra för mig. Det var hela banan. Oh
my god, nu är det för många barn som inte var så, det var de är svåra. Den här var ändå svår, om den här var typ, hade den varit typ 5 gånger så lång, då hade den varit hur svår som helst. Men det var bara några banor i och för sig, så jag ska tillklaga. Kul var det, och vi har klarat 10 stycken banor här, det är helt crazy bananas. Jag tror inte jag kommer upp med mitt rekord däremot, för jag har... Det är lite för långt kvar, jag har ingen liv kvar, men så kan det gå. Tack för att ni i alla fall. Måste se vad en rolig episod, ifall ni gillar den här episoden. Glöm inte bort att lämna en like, en kommentar. Och om ni inte prenumererar om det redan gör det sen, så ses vi i en annan episod. Det kommer bli nice. Nästa gång, det var från Danno. Hejdå!